Nu hälsar jag en ny gäst välkommen hit, Maria Örtengren, som är skapande av program på Utbildningsradion. Utbildningsradion som är public service kärna, skulle jag vilja säga. Maria Örtengren, välkommen hit. Tack, snälla. Tack. Varför tycker du det var snällt? Nej, men för att jag tänker att vara en skapande människa är väl fantastiskt. Ja, ja. Och det är ju du. Ja. Du har skapat genom hela en stor del av din yrkesgärning. Ja, och jag tänker att en sån här dag som den här faktiskt också precis handlar om det. Ja. Skapande genom tider och att titta på det som finns nu genom det som också har varit då. Så att det är jätteroligt. Och det vi gör nu tillsammans med museer i Sverige är ju faktiskt också ett skapande. Mm. Och berätta om det. Här kommer pandemin, här släcks teaterna ner och scenkonsten och här stängs biblioteken och här stängs länsmuseer och nationella museer. Mm. Och då tänker du som skapande människa på Utbildningsradion, vad då? Då tänker jag att man hamnar i en chock. Det är ju faktiskt så att hela samhället liksom stannar upp. Vi blir fast på en plats. Mm. Och det var ju det som hände. Vi blev fast i våra städer, vi kunde inte ens komma in på våra arbetsplatser. Inte ens UR, det var några få. Museerna stängde sina dörrar, människor var ju där och arbetade. Men helt plötsligt var det som att tiden bromsades upp. Och vi behövde snabbt tänka, vad kan vi göra för att fortsätta kunskapsdela? Det vi annars gör är ju att spela in föreläsningar och liksom seminarier och konferenser. Mm. Och det var ju helt omöjligt. Inom loppet av en vecka var ju allting borta ur kalendern. Och då började jag tänka på museer som jag cyklar förbi varje dag till och från jobbet. Men det finns ju massa människor där, det finns ju massa kunskap. Borde vi inte kunna åka dit, bara några få? Borde vi inte kunna dela någonting, fortsätta kunskapsdelandet? Så vi ringde runt och bara hej hej, vi kommer från UR. Vad säger ni, ska vi försöka kunskapsdela i den här tiden när allting måste stängas ner? Att ändå tillgängliggöra kunskap, men digitalt. Kunskapsdela, är det ett begrepp som du har fört med eller hittar du på det nu? Nej, det hittade jag på då. Ja. Eller tillsammans med redaktionen. Ja. Och då så sa alla direkt ja, kom hit. Vi öppnar dörrarna för er. Vi vill vara med. Så egentligen så var ju det här ett projekt som inte alls var tänkt utan som bara blev och som började leva av sig själv. Och det gjorde ju att vi, i början kunde vi bara vara i Stockholm, men när vi hade varit på museer i Stockholm så kände vi så fort reserestriktionerna började släppa, det här måste vi ju fortsätta med, det här är ju fantastiskt. Det här är ju... Wetterberg sa i ett samtal som vi hade för någon timme sedan eller två, tiden går så fort, han sa vi vet ännu inte vilka konsekvenser pandemin får för kulturen. Det kanske tar sig nya uttryck, ny litteratur och ny musik som kommer att skapas och så gör du nya program. Ja, tillsammans med mina kollegor som är ju fantastiska skulle jag säga. Mm. Fortfarande så är det ju så att när vi kommer ut nu till länsmuseer runt om i landet, det är ju så för alla som jobbar nu, för alla som verkar, vi måste ju förhålla oss till restriktioner och göra så gott vi kan och givetvis förhålla oss på bästa sätt för allas trygghet och säkerhet, allt vad det innebär. Men vi hittar möjligheterna tillsammans. Berätta om länsmuseet i Växjö till exempel. Ja. Vad händer då? Dit åkte vi. Med bil? Ja. Ja. Och fick ju så mycket fint material tillsammans med dem. Och vi har en liten trailer som vi skulle kunna titta på och se hur det ser ut. Berätta mer, bara innan vi tittar på trailern. Då stiger ni in och så går någon där, någon producent eller museichef eller vad det nu är, runt och säger det här och här är alla berättelser. Ja, men det som är fantastiskt tycker jag med det här projektet är ju att vi tillsammans skapar det här kunskapsdelandet. Alltså vi möter ju människor i museivärlden. Det är arkeologer, det är etnologer, det är guider, det är andra som är verksamma på de här museerna runt om i landet. Och de delar med sig av precis det som de själva gör som ett urval av det här är våra pärlor. Det här är berättelserna som vi vill berätta just härifrån. Och det gör ju att det blir berättelser om allt ifrån resor till månen till obesvarad kärlek i skillingtryck. Det kan vara en glasvas som har en väldigt speciell historia. Det kan vara en skärva från någonting.
berättelser som vi kanske inte riktigt har hört förut, för då har det bara varit det här som folk känner till mest, som har varit liksom i skolböcker eller så. Så det här blir som ett digitalt tittskåp som alla får tillgång till. Man kan gå in och titta på de här små berättelserna där man befinner sig med sin mobil eller hemma framför sin skärm, sin dator eller sin tv. Maria, ska vi kolla den där trailern? Ja, vi gör det. Ja, men det gör vi. Ja. Hur gör vi då? Vi säger så här, var det trailer så vi ser vad som händer. Vill vi se en trailer? Ut ur skogen bröt Blenda och hennes kvinnor här och slog ihjäl snart sagt varenda dansk. Hon fick dem under ett framförande av juvelarian ur Faust. Ja, så där var det meningen att hon skulle klara kalla kriget. Som liten så försörjde hon familjen genom att stå vid grindarna och sjunga. Det här brevet från Vita huset faktiskt. Hällkistorna är de äldsta lämningarna som fortfarande är synliga ovan mark. Och så blåser man upp det till vilket föremål man nu vill. Målet. Visst blir man nyfiken? Ja. Och det som också är roligt nu när vi har varit ute och gjort de här inspelningarna, det blir ju små episoder som ligger sen på UR Play. Så man kan titta på bara just ett speciellt avsnitt, en speciell berättelse. Det kan ju vara 5 minuter eller 10 minuter om någonting man väljer själv, eller så ser man alla i en hel serie. Men det vi också gör är ju att våra inslagsproducent då klipper ut och gör en trailer till varje område där vi har varit, varje länsmuseum. Så den delar vi ju tillsammans med dem. Så att det här kan nå ut på sociala medier, andra plattformar också. För vi vill ju att så många som möjligt ska kunna nås av de här berättelserna och att den här skatten nu tillgängliggörs. Det är ju en form av demokratiarbete också. Ja, det kan man ju verkligen säga. Demokrati och kunskapsdelning. Ja. Nu tog vi Växjö som exempel, men du har hunnit med ett antal museer till. Ja, våra team har ju varit i Uppsala, de har varit i Varberg, de har varit i Blekinge, i Kalmar, och vi fortsätter ju nu den här turnén. Det här är ju så roligt så vi kan ju inte sluta. Vi måste ju vara runt om i hela Sverige nu. Ja. Så vi kommer fortsätta att kontakta länsmuseer och andra museer också. Och givetvis så vill ju vi att alla ska höra av sig till oss om de har idéer också. Så är det ju. Det här är ju ett delande och ett samarbete som vi gör. Om jag funderar på två frågor. Den ena är, vad är likheten du ser mellan de här museerna? Om du lägger ett mönster av likheter, vad ser du då? Det som är mönstret är att det är så mycket kunskap och hängivenhet. Att man möter människor som kan så himla mycket om mycket. Och som är som en skattkista. Det här med att tiden bromsades in, att vi alla behövde liksom på något sätt stanna upp och bli kvar där vi var när pandemin bröt ut. Det kom ju också på ett sätt som en gåva, kan jag tycka. För att det gjorde också att vi blicken liksom började istället se saker och ting som fanns runt omkring oss. Saker som vi lite har tagit för givna och tänker, ja ja, men det där vet man ju. Men det gör man inte alls. För att det finns otroligt mycket mer. Och den här kunskapen som finns och där människorna ute i museer runt om i Sverige är bärare av, det är ju en gemensam kulturskatt. Mm. Mm. Det du beskriver om tiden, det kallade Annika Berg i ett annat samtal vi hade under eftermiddagen, att vi lever i ett förlängt nu. Ja. Och i det nuet finns ju mycket ovisshet, och där finns sorg och där finns rädsla. Men där finns också detta med att ta tillvara på möjligheterna som det här, de här ögonblicken ger, att stanna upp och reflektera. Och min andra fråga är, den första var likheterna. Ser du någonting som skiljer åt mellan berättelser från olika museer i vårt land? Jag gör faktiskt inte riktigt det, för att jag tycker att det vi slås av hela tiden är mångfalden. Och att det är som ett kartotek. Och att det är hela tiden så blir vi själva förvånade. Och det är också förhoppningen att när man tittar på de här länsmuseerna berättar, att vi kan sprida den känslan av att det är inte liksom en berättelse och sen var det klart. Eller Varberg är Bockstensmannen och sen var det klart. Mm. Utan att det finns otroligt mycket mer. Och det här är ju någonting som vi alla har
en så stor glädje av att kunna ta del av. Men som sagt, annars har det ju varit att om man vill se på vissa museer så behöver man åka dit såklart. Eller man kanske har en liten film på sin hemsida. Nu blir ju den mångfalden så mycket större. Mm. Och den blir också tillgängliggjord. Alltså man kan bo i Sveg och man kan gå på ett museum i Varberg eller i Blekinge till exempel. Ja, hemma i Karlskrona. Ja. Ja. En sak som jag måste fråga också, det är en så svår fråga att svara på, men vad är det viktigaste du har lärt dig av detta projekt? Det viktigaste? Det är nog ändå att det finns så otroligt stor kärlek till berättande. Mm. Och att det är, när man ger utrymme och ytor för de mötena så händer det någonting. Så tycker jag. Alltså det är, hade inte pandemin hänt så hade kanske inte sånt här projekt sett dagens ljus på något år eller två, för det har varit styrgrupper och man ska träffas och man ska diskutera och man ska ha strategier och man ska tänka. Nu var det en kris och vi sa, vad kan vi göra för att dela det som vi alla brinner för? Och då helt plötsligt så hittade vi möjligheterna. Och det tänker jag att det är en av pandemins fördelar. Att vi har lärt oss att hitta möjligheterna istället för att begränsa och att göra, liksom, boxa in allting på det sättet som vi kanske har gjort tidigare. Vi hittar samarbeten. Ett museum som du har besökt är Lödöse. Ja, det är min kollega, aha, Anders och Ola. De har varit där och spelat in. Men du har en berättelse därifrån. Ja, vi har ju premiär, ja, idag här. I detta nu? Ja, i detta nu. Det är en liten film om en mycket speciell vante. Och jag tänker mig att vi ska visa den då, ja, eftersom du önskar det. Är det någonting mer vi ska säga innan vi visar den och innan jag tackar dig för den här stunden? Jag tänker att det som jag vill skicka med är att UR Play är en skattkista av kunskapsdelande. Inte bara för småbarn och skolbarn utan även för den vuxna, något äldre. Ja, för den vuxna publiken. Ja. För kunskapsdelande genom livet. Och folkbildande också. Så jag skulle verkligen vilja slå ett slag för UR Play. Att gå in där och botanisera och titta på länsmuseiprojektet. Men det finns också mycket, mycket mer. Och hör av er med idéer om ni har. Vi bygger det här kunskapsdelandet tillsammans. Sen såg jag på din trailer att alla var inte helt unga. Nej. Som finns med, som träder fram och är bärare av berättelser. Nej. Hur ska man beskriva det? Nej, men samtidigt tänker jag också att det är det som är fantastiskt med de här berättelserna. Att helt plötsligt kan de användas i en högstadieklass. De kan användas i en studiecirkel. De kan användas för att jag bara själv är intresserad av att höra just den här. Det här är en mix för alla åldrar och man kan plocka russinen ur kakan. Nu ger jag dig en ny titel, Maria Örtengren. Projektskapare och berättelseskapare. Köper du det av mig? Ja, varsågod. Om jag får göra det tillsammans. Ja, absolut. Med andra. Ja. Hela tiden med andra. Alltid berättelserna med andra. Skapas tillsammans med andra. Vill du introducera filmen? Jag tackar dig för att du kom hit och nu är det premiär. Vill du säga något? Ja. Säg det. Det här är en mycket speciell film om en liten vante, men som är bärare av mycket. Vi är säkert många som själva någon gång har upplevt det här med att tappa sin ena vante i vinterrusket eller kanske gått ifrån båda två när man har klivit av bussen eller så. Och det här verkar ju vara ett bekymmer som har överlevt genom tiderna. För någon gång på 1100-talet så var det förmodligen ett barn som kanske kom hem till sitt hus här i Lödöse och kanske fick lite bannor av sina föräldrar för att ha tappat sin ena vante. Men det var ju tur för oss. För när arkeologerna sen var och grävde här i slutet på 1970-talet så hittade man den här vanten nästan ett millennium senare. Och den här vanten hittade man ut med en husvägg nästan en meter ner under marken.
Och den är så välbevarad att man nästan kunde tro att den var tappad igår. Och den är gjord i en gammal teknik som kallas för nålbindning. Och den här tekniken, den har funnits över i princip hela världen i olika tider. Och det äldsta fyndet som man känner till idag, det har man hittat i nuvarande Israel och är nästan 10 000 år gammalt. Och då för nästan 10 000 år sedan, då nålband man troligtvis oftast nät utav växtfiber som hampa, lin eller nässla. För att så småningom övergå till att nålbinda med ull och göra små värmande plagg som vantar eller sockor. Och den här vanten, den är speciell, inte bara för att den är så välbevarad, utan också för sättet som den är nålbunden på. För om man tittar närmare på den här vanten så ser man att den är gjord i två olika stygn. Det är en typ av stygn här på toppen och en annan typ i den undre delen. Och det här kan man fundera lite på varför det är så. Kan det vara så att den är lagad? Ja, kanske inte, för den ser inte så sliten ut på resten av vanten. Kan det ha en praktisk funktion? Kanske. För att stygnet här uppe på toppen, det är tjockare än stygnet på den nedre halvan. Så kanske har det värmt fingrarna lite extra. Eller var det bara snyggt? Ja, vi kan ju bara spekulera kring varför den ser ut som den gör. Men den är rätt så fantastisk ändå, tycker jag.